Spring här man. Det är din mus, det är musa det är nu. Ja, det är Fan vad gulligt. Jätte, när de försöker komma in överallt in på oss. Lilla bebisen är det snart. Kom hit man. Vänta, det är mina skor. Det är precis som jag vill ha mina skor. Vad fan, han biter inte. Hur han gör det? Nej. Kan han klättra på? Jag var stila ut han har. Fan, han bits inte den lilla. Han är inte jävla kul. Stackarn. Nej, du får inte röra den. Den kan bita. Ja, den är så söt.